position, precis samma, perfekta. Så drar vi, och så kommer höften. Precis. Och ni ser, armarna gör ingenting, va? Bara håller stången. Sänk nu med riktig position. Det är det vanligaste felet i marken. Att man sitter, man är så jävla blöd när man har fått upp så att man står här. Och så släpper man ner så här. Den jäkla pensionär, och så får man bära. Ska vi se om man kickar då? Kolla från sidan allihopa. Kan ni se någon kickar i höften? Armarna!